Vilken är den högsta hastigheten som Malin höll? Och då tittar vi på lutningen på den här figuren. Och där vi har en så brant lutning som möjligt, där förändras ju hastigheten så fort som möjligt. Eller ju snabbt som möjligt, alltså så har vi den största hastigheten där. Men för att öva här så tittar vi på hastigheten 1 och hastigheten 2. Och här så kan vi välja att antingen skriva hastigheten i meter per sekund eller kilometer per timme. Man skulle kunna skriva en hastighet i kilometer per minut också, men det är inte en vanlig enhet. Utan när vi pratar hastigheter så pratar man ofta meter per sekund eller kilometer i timme. Så hastigheter då, hur beräknar man dem? Jo, hastigheten, det är detsamma som sträcka genom tid. Och då tittar vi på den här första då, V1 lika med. Hur lång sträcka åker hon här? Det kallar vi för S1. Och hur lång tid det tar, det kallar jag för T1. Och så sen tar jag fram dem. S1 är lika med. Här så är ju då avståndet 0. Man räknar avståndet från hemmet. Så här är hon ju hemma. Och så sen efter ett antal minuter så befinner hon sig där. Och frågan är då hur lång sträcka har hon förflyttat sig. Ja, det är 5 rutor här. 1, 2, 3, 4, 5. Så 5 rutor är 1 kilometer. Alltså är en ruta 0,2 kilometer. Så jag har 1 kilometer hit. Och så sen har jag 1,2, 1,4 kilometer. Så 1,4 kilometer har hon förflyttat sig. Och frågan är hur lång tid det har tagit. Och då tittar vi här. Och då är en ruta en minut eftersom jag har femman där. Så 1, 2, 3, 4. Så T1 är lika med 4 minuter. Och frågan är då hur många timmar är det då? Ja, det är ju detsamma som då 4 sextiondelars av en timme. Eftersom det går 60 minuter på en timme så har jag en tid i minuter och delar med 60 så får jag tiden i timmar. Så den här V1 då, det är lika med då 1,4 delat med 4 sextiondelar och det slår jag på räknedosan. Så då tar jag 1,4 delat med och sen parentes då 4 delat med 60. Och då får jag det till 21 kilometer i timmen. Sådär. Och så tittar vi på V2 som bestäms av sträckan 2 delat med tiden 2. Och här under en tidsperiod så är den här linjen då horisontell. Så här har vi då den hastiga förändring också då. Och då tittar vi vad är klockan där och vad är klockan där. Och vilket avstånd från hemmet har vi där och vilket avstånd har vi från hemmet där. Så det jag gör först då för att räkna ut sträckan 2. Det är att titta hur många rutor i Y-led har jag ökat tills jag kommer dit. Och då har jag ökat en ruta, två rutor, tre rutor, fyra rutor, fem rutor, sex rutor, sju stycken rutor. Sju rutor och vad heter nu? Fem rutor är en kilometer. Så då blir det ju samma som det här som också var en ökning på sju rutor. Alltså 1,4 kilometer. Och tiden, hur lång tid har gått därifrån till dit då? Ja, det är 1, 2, 3 rutor och varje ruta var ju en minut så det har alltså tagit 3 minuter. Oj, 3 minuter och ingenting annat. Och det här är detsamma som 3 sextiondelars och så sen förkortar jag med H för timmar. Okej, så då räknar vi ut den här hastigheten 2. 1,4 delat med 3 sextiondelar, sådär. Och 3 sextiondelar, det slår vi på min räknare. Så 1,4 delat med parentes, 3 delat med 60.
Så där. Och vad blir det? Jo, det blir 28. 28 kilometer i timmen. Så den högsta hastigheten, det är då 28 kilometer i timmen. Så svar. Högsta hastigheten var 28 kilometer i timmen.